Betty. Första lektionen i grillning. Här har vi en grill. Under där ligger grillkål. Det finns 2 variationer. Det finns briketter och det finns grillkål. Jag brukar blanda det. Det blir jättebra. Nu ska du se perfekt grillade korvar. Ser du? Här har vi båda sidorna. Är det bränt? Nej, det är det inte. Är det perfekt grillat? Det är det. Här har vi zucchini, som det heter på italienska. Perfekt grillade. Ja, visst. Titta och lär hur man vänder. Man har en gaffel i vänster hand. Svamp har vi här. Ser du? Perfekt grillad. Är det någon som är svart? Nej, jag tror inte det. Luktar det tändsprit? Jag tror inte det. Är det perfekt grillat? Jag tror det. Vi fortsätter. Lägg märke till vilken elegans och vändningen går till. Här har vi köttet. 2 olika. Eller faktiskt samma. Men 2 olika grillningar, va? Ser du här? Perfekt grillat, färdigt. Färdigt och färdigt. Här har vi någon som är färdigt när man har ätit dem. Det kallas variation i att man gör det perfekt till att man ska äta. Uppläggningen mycket viktig, men det får du lära. Piss, det filmar inte det där, va? Ej, nå lort. Sluk det nu. Sluk.